Vi har under lång tid träffat väldigt många tränare och föreningsrepresentanter som uttrycker att de har ett behov av större sportsligt stöd. Jag själv träffar oerhört många fantastiska ledare i samband med våra tränarutbildningar. Och det jag får höra är att de behöver mer hjälp som är konkret och som faktiskt utmynnar i någonting på plan. Upp i press. Jättebra, Narek! Där går du upp och vinner boll. Här är bollen! Mycket bra första. Vi vill bidra till att skapa en lärandemiljö där fotbollen står i centrum. Med appen så kan tränarna spara tid och fokusera på att genomföra träning och instruera, medan vi tar ansvar för planering, kvalitetssäkring och övningsdesign. Vår förhoppning är att vi bidrar till en högre aktivitetsgrad, högre repetitionsgrad och förhoppningsvis högre rolighetsgrad. Vi riktar oss till lag i spelformerna 3 mot 3, 5 mot 5 och 7 mot 7. 9 mot 9 kommer komma, det är något som vi jobbar på. Och vi vill vara ett stöd till alla ideella tränare där ute, oavsett tidigare tränarerfarenheter. Och dessutom så vill vi hjälpa föreningar att skapa en enhetlig spelarutbildning som löper som en röd tråd mellan alla lag i föreningen. Genom att erbjuda ett praktiskt verktyg som är konkret, som är prisvärt och lättillgängligt för alla, med träningar som sitter ihop pedagogiskt, skapar vi en större jämlikhet där fler barn får tillgång till bättre träningsverksamhet. Dessutom kan vi motverka utbildningsluckor. Jag själv brinner oerhört mycket för att det inte ska vara slumpen som avgör utifrån var ett barn är fött eller vilket kvarterslag ett barn börjar spela fotboll i, huruvida man får bra fotbollsträning eller inte.